Ibrahimovic. Ibrahimovic. Vi väntar på ett tredje intermål i matchen. Det kan komma här. Han chippar in bollen. Ibrahimovic, vilket mål! Det är Inter 3, Regina 0. Och Ibrahimovic gör ju ett väldigt, väldigt vackert mål. Sliter sig loss, skakar av sig uppbackningen och så lättar han bara i målen i det bortre krysset. Otagbart för Pujoni. Alldeles perfekt placerat i mål.